Jag kan inte gå in på detalj med det pågående ärende, men det finns ingen lex talan uträttad till det här. Vad är det som, vad kan du berätta om det här ärendet idag? Inte mer än att det pågår en utredning hos polisen. Vi följer den. Rent generellt, hur ska personal agera om det kommer till kännedom att en minderårig som är föremål för insatser egentligen kan vara äldre? Ja, alltså vi som socialtjänst är ju inte bundna att göra samma åldersbedömning som Migrationsverket gör eller så. Men är det så att det är uppenbart att personen är överårig, det vill säga kan vara vuxen, så ska vi också agera utifrån det och hänvisa lämpligt boende från det. Men att det ska vara uppenbart är ju att det ska vara konstaterat i stort sett att genom utseende och beteende att det inte finns någon risk att bli en underårig. Då ska vi tackla som vuxen. Ja, om det exempelvis kommer uppgifter från en förälder om att barnet är äldre än vad det egentligen är folkbokfört som? Då ska jag råda om att gå till Migrationsverket på en ändring på det. Generellt, att om en förälder då motsätter sig åtgärder för barnet, vad har ni för möjligheter då att exempelvis omhänderta eller sätta in tvångsåtgärder? Socialtjänstlagen bygger på frivillighet och kan inte nå frivillighet eller att frivilligheten inte är genuin, så kan vi ju pröva mot ett LVU och då kan vi ansöka om LVU. Hur snabbt går det? Det kan gå väldigt fort. Vi kan ju göra ett omedelbart omhändertagande. Och det kan vi göra på omgående så. Sen så prövas det av rätten om vi ska bestå eller inte under tiden som ansökan prövas. Vilken rätt är det som gör en sån prövning? Förvaltningsrätten. Ja. Jag måste ju fråga, har ni gjort någon sådan åtgärd i det här ärendet, eller LVU? Jag kan inte kommentera det i det här läget, vad som är gjort och inte gjort, utan mer än att vi följer det här ärendet. Vad kan kommunen idag säga till de föräldrar som har en oro över att den misstänkte fortsätter att vara ute i samhället? Ja, jag kan inte kommentera det heller. Så det har vidtagits åtgärder både från polisiärt håll och vårat håll. Vi är också insatta i det här, för att vi jobbar på våra fronter.